Bilden av Indien är sällan nyanserad i Sverige. Väldigt många har antingen en väldigt svart bild av Indien eller en väldigt rosenskimrande bild av Indien. Men sanningen är naturligtvis någonstans mitt emellan, eller snarare både och. Jag brukar ofta säga om Indien att vad man än har hört så är det sant, men det är motsatsen också. På spaning efter det nya Indien är en väldigt bred berättelse om det nya Indien som har uppstått de senaste 25 åren. När globalt möter lokalt, fattigt möter rikt, nytt möter gammalt, digitalt möter analogt. Indien är ett land som alla måste ta ställning till och bry sig om i framtiden. Det är på god väg att bli världens största land till folkmängd. Det är på god väg att bli ett rikare land, och det är också på god väg att bli ett land som inte kommer att inta en passiv ställning i världspolitiken.